Morgon, morgon. Vad tror ni då? Ja, jo, jag tycker det ska bli jättekul. Nej, men det kan ju vara vad som helst. En pappa, en mamma, flera mammor och pappor. Det är ju så här va, att det är någon här gänget som hoppas på att det ska komma in en sån här fitness daddy. Mm. Har du lite hunk? Alltså jag riktiga det. Hunk, men bara helt uppumpad. Ska du börja träna då också? Nej, vi är ju naturliga som vi är. Vi är fina som vi är. Vi ska inte börja träna. Lotta har ju hela tiden, eller i flera dagar, pratat om någon muskulös hunk som skulle komma in, någon sån här fitnesspappa eller något jättevältränad. Det är väl alltid trevligt att vila ögat på en sån, men jag är jättenöjd med gossarna som vi har här. Varför kommer de? Därför att det är för lite kärlek. Det är absolut för lite kärlek. Sen är det liksom, nu har jag alltid lite lax sig. Det är lite bekvämt och sådär. Det måste bli lite energi nu. Du måste twista till, det måste hända. Det röra till lite i grytan. Absolut. Jag är så laddad för klockan 13 och för de här nyanlända. Så att jag har drömt om det. Det är det enda jag tänker på. Och det här ska bli så kul. Jag kan knappt prata om det. Jag har puls, jag har feber, jag har högt blodtryck. Jag är redo. Damn, vad det kommer röra. Ja, därför att det kommer ju förstå. Det kommer ju röra runt i grytan och kopiös. Folk kommer ju ha att göra 180. Om det blir en man då som kommer, så får gärna vara en man med humor och fötterna på jorden. Men det är klart att jag skulle tycka det var trevligt om det var en man som tycker om att ta hand om sig själv. Kan lära mig ju ett och annat träningstips, det vore inte fel. Sen, ja, lång får han jättegärna vara. Lite åt en burkhår, jag håller inte fel det heller. Bara för att byta samtalsämne, den här citronjoghurten alltså. Vänta nu, nej. Nu så, pratar vi om män med muskler. Det är det ni saknar här alltså, vad fan. Nej, Per-Åke, du står för allt. Ja, du är trevlig, artig. Hjälp med han. Generös. Men jag kan inte säga det bättre själv. Så det är fantastiskt. Från topp till topp.